Socialdemokraternas pensionssystem är under all kritik. Svenska pensionärer tvingas leva i fattigdom och äldre kvinnor är mest utsatta. Det visar sig alltså att en svensk garantipensionär får inte ens hälften av vad en pensionär hade fått i Danmark. Socialdemokraterna visar ytterligare en gång att de är bäst på att vara sämst. Hur? Jo, som ni alla känner till vid det här laget så bygger socialdemokraterna hela sin politik på att lova pensionärer år efter år, val efter val att de ska höja pensionerna. Men ändå, trots alla löften, ligger en svensk garantipension på mindre än hälften av den danska. Sverige sticker även ut i jämförelse med övriga norden. Urban Lundberg som doktorerat på den svenska pensionsreformen har riktat skarp kritik mot de svenska pensionerna Han menar att problemet med de låga pensionerna i Sverige undergräver förtroendet för hela systemet Och jag förstår det helt och hållet Hur skulle man kunna ha ett förtroende för ett system som tvingar äldre att leva i fattigdom? Med världens första feministiska regering så drabbas framförallt äldre kvinnor som allra hårdast Att regeringen ens har magat att kalla sig själva feministiska när äldre kvinnor tvingas leta efter pantburkar för att kunna leva är helt obegripligt Socialdemokraterna skryter ofta om hur duktiga de är och slår sig högt över bröstet över allt de har åstadkommit för svenska pensionärer. Men hur kommer det sig då att Danmark lyckas ge deras äldre en värdig pension och framförallt en värdig ålderdom samtidigt som Sverige misslyckas så kopiöst? Det handlar om prioriteringar. Vi ser exempelvis nu att Socialdemokraterna med flera andra partier vill ge bort 150 miljarder svenska kronor till EU. 150 miljarder. Det skulle exempelvis räcka till att ge en miljon av Sveriges pensionärer en pensionshöjning på hela 1250 kronor i månaden i hela 10 år. Så nu ser vi svart på vitt att socialdemokraterna inte håller vad de lovar, inte prioritera våra äldre och världens första feministiska regering bryr sig mer om symbolpolitik än att faktiskt hjälpa pensionärerna som drabbas allra hårdast här i Sverige.